Det här är Noel. Noel ska spela pingistävling. Noel tycker pokalen är fin. Han vill vinna den. Noel vinner många matcher, men han fuskar också till sig många. Nu är han i final. Yes, kant, tur! Nej, det var det inte. Det var nät. Nej, sluta fuska, erkänna att du har förlorat. Han tar pokalen!